Det är med största glädje vi vill hälsa alla välkomna till vår gudstjänst, vår digitala gudstjänst som sänds ut härifrån Bengtsfors Missionskyrka. Vi hälsar särskilt till dem välkommen, de som sitter lite längre bort än i Bengtsfors, ni som är spridda runt om både i Sverige och andra länder. Och är det så att ni har lust på någon utfärd senare när pandemin är över, så tycker jag att ni ska komma hit och hälsa på oss. Då kan jag lova att ni får ett kyrkkaffe efteråt. Det var det. Vi har nyss passerat påsk. Och det har gjort ett väldigt starkt intryck på mig. Gör varje gång. Och jag kommer ihåg påsk som liten. Det var långfredagen, farmor satt i salen och tog det lugnt och sa till oss att idag får ni inte springa och ropa och gapa för mycket. Det där upplever jag inte att vi gör så idag, men jag kommer ihåg det med viss respekt. Jag tänker på samma långfredag. Det som styrde i Jerusalem, det kunde vara överste präster, det kunde vara fariser och annat, de var nog glada på långfredagens eftermiddag när de såg att de äntligen hade fått stopp på denna talare, denna Jesus som var Messias, ville vissa påstå. Och kanske gladde sig på kvällen och sa, nu har vi blivit av med honom. Men oj vad de bedrog sig på söndagsförmiddagen när alla förstod att han hade uppstått igen. Och den effekten, den tror jag var det som startade, eller vet att det var det som startade hela den utbredning utav det kristna budskapet i världen till dess yttersta gräns. Så ska det ju komma så småningom. Gud lär oss att leva som humlan på ängen, som flyger i tro på att vingarna bär. Bejaka den längtan som får oss att lyfta, ta riktning av himmelens vind på vår färd. Och hjälp oss att lära av sommarens blomma, som sprider sin skönhet på platsen den får, att smycka det rum som blev vårt här på jorden, ge himlen en växtplats i tiden som går. Och visa hur vi liksom som strömmar och söker sin framtid varenda sekund, kan möta allt ovisst som väntar runt kröken i tro på att himmelen bär varje stund. Ge mod så att vi vågar leva som barnet som barfota vandrar i gräset i tro, med tillit till världen omkring kunna ana att jorden är platsen där himlen kan gro. Oron steg säkert därför att man började att förfölja de kristna. Och det gjorde de ju allt mera intensivt, och en som var väldigt intensiv på det var ju en man som heter Saul och var med också när Stefanos stenades. Det är ju sånt vi läser i Bibeln. Sedan så åkte han vidare till Damaskus, trodde han, och han skulle då ta några kristna där också till fängelser eller till tortyr eller vad det var nu var. Och
Han fick känna på den gudomliga kraften som finns när han slogs till backen av en kraftig ljusstråle och fick börja om sitt liv. Och som sedan blev Paulus. Och den här kommande helgerna nu så kommer vi till pingst och vi vet då vad som hände. Gud sände sin heliga ande som spred sig som eldslågor över det som var efterföljare till vår Jesus Kristus. Det här i sin tur var ju en helg där det var mycket folk i Jerusalem. Man pratar om att det var 300 eller 3000 stycken. Och alla såg det här när den heliga ande i eldslågor sänkte sig över hela församlingen. Många, bland annat var en hel del ifrån Rom. Och de judar som kom ifrån Rom, de åkte tillbaka och bildade en egen församling i Rom. Vilket vi nu senare ska läsa ett inledningsord från när Paulus skriver ett brev till romarna. Han hade inte besökt Rom då, men han skrev ett brev. Och ur det ska jag läsa två versar som säger mycket om vad som är väsentligt i det hela. Och jag läser ifrån början på romabrevet. Det är i det första kapitlet, 16 versen, och det har en rubrik. Kraften i det glada budskapet. Jag skäms inte för det glada budskapet om Jesus. För det handlar om Guds kraft att rädda var och en som tror. Judarna var de första som fick höra det. Men det gäller för alla folk. Det glada budskapet visar att vi genom att helt och fullt tro på Jesus kan bli skuldfria inför Gud. Det står ju i skriften, den som tror blir skuldfri inför Gud och får leva. Det är någonting som känns som ett stort hopp för oss alla, detta att vi kan få fortsätta att leva med vår Gud och frälsare även efter det att vi själva har en gång slutat vårt liv. Så fortsätter vi. Och det vill jag rikta till alla, ta detta på allvar och tänk efter, skulle du också vilja det, få vara med? Det står ju i Bibeln också en uppmaning att hjärtats tro att att Jesus är Guds son, och om vi tror det och bekänner det med vår mun så blir vi frälsta. Tänk på det. Amen. Hörde inga röster, allt blev lugnt och tyst. När han såg på mig och sa, jag är ljus och glädje, jag är kamp, jag är strid. Tänk på vad jag säger. Kosta dig ditt liv, men jag ger dig mycket mera. Att gå min väg och lyda mig är ändå värt sitt pris, för jag står på din sida. Jag såg inga syn, allt blev ljust och tyst när han visade min väg. Du får livets mening, men ditt kors
kurs kan bli tungt. Tänk på vad jag säger dig, att lämna allt och följa mig kan kosta dig ditt liv. Men jag ger dig mycket mer, att gå min väg och lyda mig är ändå värt sitt pris. För jag står på din sida, att lämna allt och följa mig kan kosta dig ditt liv. Men jag ger dig mycket mera, att gå min väg och lyda mig är ändå värt sitt pris. För jag står på din sida, för jag står på din sida. Gud, du som är vår himmelske fader, och du som är urtidens Gud, och du har lovat att du ska vara med oss i ett evigt liv. Du som har kärleken hos dig och sprider den till oss. Vi tackar dig för att du är vår far, och att du har skänkt oss din son. Vi önskar att den kraften som du hade att sprida ut över pingstdagen i Jerusalem ska också få vi ta del av här i vår missionskyrka. Och vi vet att du finns här med din heliga kraft. Och lär oss att ta emot den fullt ut. Vi tackar dig för allt som du har gjort för oss, och vi ber att vårt budskap här ska nå någon som har funderingar på vad ska jag göra av mitt liv. Amen. Du har redan i denne gudstjänsten fått höra om det glada budskapet. Ja, det gode budskapet som frälser och ger liv. Och det är ju rubriken också för min predikan idag, Vägen till livet. Och vi ska läsa tillsammans i en bibeltext ifrån profeten Jesaja, kapitel 54 och vers 7-10. Men för vi ber, eller läser den texten, så ber vi tillsammans. Kjære Jesus, tack att vi kan få lov till att samlas på denna måten till gudstjänst. Tack för att du är här och du är där vår folk sitter och ser på denna gudstjänsten. Så är du med oss och du möter oss med din nåd och din kärlek. Ja, med det gode och glada budskapet för första gång eller på nytt igen. Herre, vi ber om att du välsignar denna stund och fortsatt. I Jesu namn. Amen. Jesaja kapitel 54 och vers 7-10. Och där står det så i Jesu namn. Ett kort ögonblick övergav jag dig, men i stor barmhärtighet vill jag nu samla dig. När min vrede välde fram dolde jag ett ögonblick mitt ansikte för dig. Men nu vill jag med evig nåd förbarma mig över dig, säger Herren, din återlösare. Jag ska göra som vid Noas flod, liksom jag gav min ed att Noas flod inte mer skulle drabba jorden, så ger jag nu min ed att inte mer vredgas på dig eller bestraffa dig. Även om bergen viker bort och höjderna vacklar, så ska min nåd inte vika från dig, eller mitt fridsförbund vackla, säger Herren, din förbarmare. Det är en ganska tuff text vi har för denna predikan.
på denne dagen. En text som faktiskt börjar med att säga någonting om Guds vrede över judarna och Israels folken, sina val och sina liv. Det är brutalt när vi läser i Bibeln om hur Gud alltså möter människor, ja kanske inte människor, för var det egentligen det handlade om? Nej, snarare tvärtom. Det handlar inte om Guds vrede över människor, men det handlar om Guds vrede över synden som människor har valt och tagit till sig. Gud, han visar missnöje över hur de levde, hur de hade tett sig och hur de hade valt i sina liv. Du känner kanske historien om judarna och Israels folke, hur de vandrade omkring och hur de gång på gång fick uppleva att Gud, han kom dem i möte och räddade dem, gav dem det de behövde och bara verkligen bekräfta att jag är med er. Men lika många gånger så läser vi i bibelhistorien om ett folk som vänder Gud ryggen. Ett folk som går en annan väg än vad Gud vill. Gud, han säger så här, när det verkar som vi är ett hinder för tillgången till nådens tron. Och det är det som är det farliga med synden. När synden på måte kommer in i våra liv så blir det som om en hindring mellan Gud och Guds rike och Guds himmel och oss människor. Det är allvarligt. Det är farligt för vår evighet, inte bara för livet, men det får betydelse för din och min evighet. Kanske blir du missmodig och ängslig och rädd när du hör det jag predikar om just nu. Men lova mig att häng med ett litet tag till. För jag har nämligen någonting viktigt och värdefullt att berätta ut ur denna historien. Denna berättelsen som vi möter i profeten Jesaja. Det står brutalt nog att Gud, han verkar ha övergivit judarna för en tillfällig stund. Alltså för en tillfällig, vad heter det? Tillfälligt heter det. Jag måste skriva ner det så jag skulle komma ihåg det. Men det är också lika klart och tydligt att det handlar inte om att Gud har övergivit folket och judarna för alltid. Det var till lärdom denna tiden. De hade behov för att lära någonting om Guds nåd och Guds kärlek och Guds helighet och Guds renhet. Ibland så gör vi Gud väldigt liten. För vi tänker att Gud, han må se mellan fingrarna på detta här och ja, men det är inte så farligt är det väl. Alltså Gud, han vet ju hur vi är och många gånger så gör vi det i många av livets skeende. Där vi tänker att ja, men det är bara så jag är, så det är ingenting att göra med det. Det handlar om en tafatthet. Det handlar om att bara lägga sig tillbaka och lena sig tillbaka och säga ja, men så är det. Jag kan inget göra åt detta här. Men är det sanningen? I vart fall inte i möte med Gud. För Gud vill verkligen visa judarna och Israels folke. Men han vill också verkligen visa dig och mig att hans nåd, den är större än våra misstag och våra fel. Guds nåd, den vi lär oss nämligen att Gud, han tåler inte synden, men han älskar syndaren. Inte för att vi gör fel, men för att han har skapat dig och mig. Han har gett oss livet en gång i skapelsen. Men en ny födsel får du och jag ta del i när vi får ta emot Jesus som Herre och frälsare. Ja, Jesus han säger det till Nikodemus att du må bli född på ny. När Nikodemus kom till Jesus om natten. Du kan läsa om det i Johannes evangeliet kapitel 3. Så blir det alltså en ny födsel.
Och vi som har blivit född en gång, vi får bli född på ny. Fordi Jesus, han flyttar in i vårt liv. Han renar oss från all synd. Vi slutar inte att synda. Om det bara hade varit så väl. Men han ger oss ett hopp. Han ger oss en väg. Jag börjar med att se att rubriken för denna predikan är vägen till livet. Och det är det det handlar om. In kommer det nämligen någonting från Gud. Det är tre ting som vi läser om i texten. För det första så kommer han med stor barmhärtighet. Det är Guds gränslösa och gränssprängande barmhärtighet som möter oss. Och som bara omsluter oss med omsorg och godhet och frid och glädje. Den barmhärtigheten är det Gud kom med. Den är fullkomlig. Den har ingen fel och brister på något sätt. Men den är fullkomligt och det räcker. Det är nog både för dig och mig och för alla människor. Vi ska få lov till att tro. Inte bara en sån att kanske möjligens. Men med en visshet om att Gud han ser till dig och mig. Det andra Gud kommer med, säger bibeltexten vår idag. Det är med evig nåd. Det är liksom höjden av allt du kan få liksom. Tänk att det är på något sätt evig nåd. Alltså oavsett vad galt du gör, oavsett hur galt du kommer ut i livet, så är Guds nåd alltså evig. Alltså det betyder den är nog för dig och för mig. Jag möter det i mitt eget liv och jag möter det ibland hos andra människor också. Att man kommer till en punkt och så tänker man en villedande tanke om att nej men nu har jag på måte gjort någonting som inte jag kan få förlåtelse för hos Gud. Men sån är inte Gud. Vi människor, vi tänker så. Vi tänker och sätter gränser att här går gränsen hit men inte längre. Nu har jag sträckt mig långt nog. Petrus han på måte frågar Jesus om detta här. Hur många gånger ska jag förlåta, säger han. Ska jag förlåta 7 gånger? Nej, inte 7 gånger, men 70 gånger 7. Alltså evighetstallet är det som Jesus bringer in på banan för Petrus. Och på samma måte är Guds nåd. Den är evig. Det tredje som texten talar om som Gud ger. Det är att Herren han är din och min återlösare. Jag ser för mig där man har blivit häktat och satt in i ett fängelse. Det kan vara olika saker och olika orsaker till att man sitter där. Men det kommer alltså en återlösare och som på något sätt öppnar upp fängelsdörren och som säger bara varsågod kom ut, jag har gjort upp. Jag har fixat det. Du är fri till att gå ut den dörren. För jag har återlöst dig. Det är nästan för gott till att vara sant. Men denna gången så är det en verklig sanning. Om allt annat viker, säger Bibeln. Om allt annat sviker och försvinner och blir borta, så vill min nåd aldrig vika. Den vill alltid stå fast där. Mitt fridsförbund ska inte vackla. Alltså det är det tryggaste som är. Om så fjäll viker, om så berget runt oss viker, om det på något sätt blir jordskalv, det öppnas upp sprickor i jorden och i berget. Guds ord, Guds nåd, Guds löften som han ger till Israels folk, till judarna denna gången. Det är ett fridsförbund som bara Gud kan åstadkomma. Guds nåd, det handlar inte om vad du och jag gör. Det handlar inte om vad du och jag presterar och får till. Men det handlar enbart om vad Jesus har gjort
för dig och mig och alla människor. Vem är det som säger detta? Jo, vi läste det i texten. De sista fyra orden står det: säger Herren din förbarmare. Vet du vad? Jag tycker det är tryggt och gott att läsa denna texten. Fast det handlar om en Gud som är vred på synden och som går till drastiska åtgärder i möte med judarnas frafall och ondskap. Han går till drastiska åtgärder i möte med synden. Jag läste och studerade när jag studerade teologi, så hade jag en uppsats som jag skulle skriva. Det handlade om, har muslimer och kristna den samma Gud? Och när jag började studera och granska på det, så upptäckte jag ganska snabbt att Allah som är muslimernas namn på Gud, det är en Gud som inte ger någon trygghet. Men man prövar att leva och göra goda ting i henhåll till muslimernas lära. Och så kan man hoppas att i bästa fall så får man del av en himmel. Men det finns ingen garanti. I möte med den treenige Gud, Bibelns Gud, så möter vi inte en vred Gud som inte förlåter. Vi möter inte en Gud som inte vet vad han har sagt. Men vi möter en Gud som kommer med nåd. Och som möter med förlåtelse och rening för all synd. Nu ska jag ge dig några korta tips på hur du kan hitta din väg till livet. För det första, det handlar om att erkänna att jag är en syndare. Det är inte så att kanske du har gjort allt det värsta som kan göras i denna världen. Det handlar inte om att du har gjort lagbrudd kanske mot samfundet som vi lever i. Men i tankar, ord och gärningar så har jag syndat emot den tre gånger helige, allsmäktige, skapande Gud. Och erkänna det handlar inte om att erkänna nederlag, men det handlar om att erkänna seger. För först när vi erkänner att jag är inte fullkomlig. Jag har synd i mitt liv. Jag har synd som jag kämpar med. Först då kan Guds lys få lov till att slippa till. Och vi kan börja på vandringen in till livet. Och då blir det andra som jag vill anbefala dig och uppmana dig till. Det handlar om att ta emot Guds nåd. För annars så blir du levande där i förtvivlan över allt det gale. Det som inte gick så grejt och som det skulle göra. Och så kämpar du där i ensam kraft. Det går inte. Men Guds nåd, den är gett dig för att du ska få ta emot den. Och för det tredje, lev i Guds nåd. Varenda dag till den dagen då Jesus kallar oss hem. Du ska få leva där. Du behöver inte komma längre. Du behöver inte sträva. Allt är av bara nåd och ingenting annat. Om någon försöker att säga något annat till dig, ja, då är det han som bor där nere som försöker att säga det. Och han behöver du inte lyssna på, för Jesus har övervunnit honom. Vår Gud, han säger att allt ger jag dig av bara nåd. Din vandring till livet, den kan börja här och nu. För Jesus, han är hos dig. Och han vill möta dig för första gång eller på nytt igen. Gud välsigne dig till att börja en vandring tillsammans med Jesus. Mot himlen, mot målet, mot den eviga friden där hemma.
har vi denne gudstjänsten fått någon gode tips och råd om hur vi ska kunna möta Gud. Hur vi ska söka in till närare kännskap till honom. Kanske sitter du nu och känner att du ville att vi skulle be speciellt för dig. Och det ska vi göra. Och jag har lust till att tända ett litet ljus här i vår ljusbärare. Tillsammans med det ljuset vi har tänd innan i vår gudstjänst. Ett ljus som kan representera alla dina bönämner, allt det du bär på och din väg till livet. Låt oss be tillsammans. Kära gode Gud och far i himlen, tack för att du ser oss var och en där hvor vi är. Du känner oss, du vet vad vi kämpar med och du vet hur vi kämpar oss fram på vägen till livet. Jesus, jag ber dig om att du ska komma oss när på en speciell måte i denna stund. Hos den som kämpar, den som strever, den som har det ont. Tack Herre för att du hör vår bön nu. Och tack för att du ser oss var och en. Och så ser du också Jesus om det var någon som denna dagen tog ett beslut. Om att jag vill börja och vandra på vägen till livet. Tillsammans med Jesus. Jag ber bara om att du öser ut av frälsens kilde. Att nå av nådens källa över dessa människor, Jesus. Och jag tackar dig för att du som är livets Gud. Du ger oss livet för första gång eller på nytt igen i denna stund. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Lär mig din väg, o Gud, lär mig din väg. Ge mig ditt bistånd, Gud, lär mig din väg. Hjälp mig i tro på dig, vandra din viljas väg. Bred du ditt ljus kring mig, lär var jag min uppgift får, lär mig.